Nästa, para ihop funktionen med rätt grafbild. Grafbild. Den som jag ser direkt är, de har skrivit här tyvärr. Men jag ska kolla varför den här är rätt linje, så den är stor A där. Okej. Och den här är negativ. Och jag har bara en negativ. Alltså, I är lika med AX upphöjt till 2 plus BX plus C. Om A är mindre än 0 så har jag ledsen. Så det är bara den här C. Okej. Och den här är positiv och det är positiv. Det här är ju C. Den C hittar man i axeln. Så det ska vara 1. Okej, där är det. C är lika med 1. Så det ska vara D. Och den trean då, det behöver ni inte tänka. Det ska vara D. Hur tänker man varför? Om till exempel, har ni mer att välja? Ni ska tänka på den här, att den går igenom 0 och 3 där. Okej, hur gör jag det? Så har jag x upphöjt till 2 minus 3x, 0 istället heter det. Så har jag den. Så har jag gemensam faktor som är x, så har jag x minus 3 är lika med 0. Så har jag x sub 1 är lika med 0 och sen x minus 3 är lika med 0. Alltså x sub 2 är lika med 3. Så har jag 0 istället som är 0 och 3. Okej. Det är en förklaring också. Varför 3 är B.